Vänta, jag måste bara... De ligger kvar här. Det är det fränaste på hela moppen. Då. Här ska vi se. Originalbriller, du vet. Följer du det med? Ja, visst. Sen ligger det något papper här, tror jag. Vi ska se. Nej, det är sån här spanjol som ska vara emellan. Men det är Syndap original från 61. Det är ändå rätt fränt där. Hallå, hallå. Hej! Läget? Det är bra. Hör du och jag har träffats tidigare. Ja, precis. Åkte lite moped. Jajamän. Ja. Och det visade sig att du hade mopeder. Ja, det finns någon enstaka som... Det gör det. Under drift. Ja. Jag tänkte vi skulle kolla in några av dina mopeder idag då. Absolut. Ja, det är en Simpson S51 som jag har renoverat lite i vintras här. Jag bytte tema den där i förra sommaren var det. Och då var den ju mer eller mindre originalskick. Och det tyckte jag, det blå Simpson, ja visst det kan vara snyggt men det är roligare med lite egen touch på det. Så då fick det bli så här. Bytte massa små detaljer då för att förbättra den lite och få lite mitt tycke på det. Det här är en 79, en S50 egentligen i grunden då, men ombyggd till S51. Det är egentligen motorn som skiljer, annars är det ungefär samma. Det är en östtysk moped, mycket lika skulle jag säga med Syndap om man tittar på transmission och lager och allting sånt. Men det här var ju deras bruksmoped före då liksom. Det var ju typ som traktor. Så det finns väldigt mycket tillbehör, sidovagn, en stor bula man kan sätta uppe på så det blir som en hytt och allt. Dragkrokar som man kan köra harvar och grejer så att det är en traktor kan man säga. Ja, det är ett polskt byggt ifrån Jacks motor. De håller rätt hög kvalitet på det rostfria och svetsarna och det där. Så att, och rätt avstämt då ihop med cylinder och allting sånt där. Så att ja, bra. Snyggt. Motor köpte jag också färdig egentligen. Bänkad och färdig. Så det var rätt smidigt. Den här är ju 5-växlad då så den har ju en växel till. Men den gamla motorn vill man ju ha kvar och den ska jag väl försöka snygga till lite med ifall om man vill åka original igen så att säga. Så är det bra att ha lite extra delar. Är det dyra grejer då? Det är jättebilligt. Jag köpte kompletta fälgar med däck uppekrat med lager hela konkarongen med SKF-lager. Det fick jag ge 2,2 för nytt. Oj. Då fick jag ju spesa själv vad jag ville ha för ekrar och fälgbana och nav och kan man välja vilka färger och sånt man vill ha. Så det finns hur mycket tillbehör som helst. Men du har fått till det här riktigt bra? Jo, men det blev rätt bra faktiskt. Det har det. Sen finns det väl lite saker att förbättra givetvis så att det går lite bättre ändå. Tanken är att det ska vara en sån här Syndap-dräpare så det får vi väl hoppas att vi kommer närmare i alla fall. 96 fick jag nog egentligen den första, det var väl lätt motorcykel egentligen. Det är 50 kubikare av min far då. Det började väl där och sen var det lite standard med bilar och sånt kom emellan där och tyckte det var roligt. Och sen var det jobb och allt det där. Sen blev det, vad kan det vara, 5-6 år sedan kanske. Tänkte jag att nej, men mopeder är ju roligt. Bilar är ju, det är ju roligt där med, men det är ju dyrt. Det kostar ju pengar, håller jag på att säga. Ja, det gör det. Så då var det mopeder. Blocket maraton tror jag min hustru har sagt någon gång. Så då var det många mopeder på ett år. Eller på kort tid ska vi säga. Vad är det här röda för någonting då? Nymans verkstäder Autoped heter den. 1953 kanske, 54. Det är lite oklart. Hittade jag uppe i Sunne faktiskt. Min svärfar bor ju där så jag ringde snällt och frågade: hörru du, kan du åka och hämta en moped till mig? Ja, sa han, det kan väl göra men jag vet inte om jag kan köra. Nej, så men det är nog ingen fara för han som ska sälja kan nog lära dig. Så han stapplade upp och sen fick han en snabbutbildning på hur man kör moped och körde hem till sig. Sen fick vi åka upp och hämta han. Men ja, det är ju inte en lätt moped att starta på om man inte har kört moped innan. Så är det ju, men det gick ju bra. Han tyckte det var roligt och jag var glad för den var faktiskt mycket finare än vad jag hade förväntat mig. Så det var kul. Med otroligt fräsigt avgassystem. Ja, precis. Det är lite udda är det faktiskt. Sen den här
38 kubikaren gör ju sitt till med det ärtröret i avgassystem. Så att man låter rätt trevligt och är ganska trevlig så. Sen har den där kedjetransmission, så det är också ganska roligt faktiskt. De flesta, eller många ska vi säga, är remdrivna. Så kedjedrift finns det inte jättegott om, vad jag har sett i alla fall. Men den är orörd och patinerad därefter och funkar jättebra. Så att det är en rolig liten pjäs att åka på. Åker inte jättelångt, man blir rätt trött om man inte gillar att trampa och cykla då förstås, och det är ju inte jag. Men den är fin att titta på, så den får hänga där eller stå där och visa sin charm. Det är en av de här minimopederna som Monark hade då, med en Sachs 501 motor. Orörd, sådär. Fint skick i övrigt tycker jag. Funkar bra. Det är ju ingen raket, det är inte. Den automat, det vibrerar. Ja, det går inte fort. Man får hjälpa till att trampa. Otroligt charmig motor. Alltså. Ja, den är jättekul. Och den ser ut, jag vet inte, som en sån här jetmotor typ. Hålla på att säga. Nej, men den är väldigt udda alltså. Men trevlig att ha i samlingen så. Crescent Compact, som min pappa ropade han på auktion för rätt många år sedan. Men då var den ommålad i någon blåmetallic, mörk, och det var ju rätt fint gjort, så det var ju inte så. Men man såg att den hade varit orange i grund och botten, och en orange kompakt, det är en orange kompakt, det är ju fränt liksom. Så då tog jag beslut här för ett par år sedan att nej, men den här tar vi och gör i ordning, för han var så pass fin i grund egentligen då. Originalmotor är jag ganska säker på att det är, för numren stämmer rätt skapligt med årtal, och när man tog isär och tittade så var det ju inte lossat och sådär. Så nej, men det var ett bra ämne så. Det är en Syndap Combinet ifrån 1961. Lite småudda så, för den har ju kick. De flesta av de här som man ser ute har ju tramper. Så det gör den här lite udda. Och sen så är den ju orörd. Jag köpte den av en äldre herre i Jönköping faktiskt. Så de här tillhör ju bland de första som påbörjade samlingen, eller man ska säga då, på senare tid. Sen är det faktiskt väldigt trevlig, och man åker ju gudomligt på den, för den har ju fjädrad sadel och riktig bakfjädring och riktig framfjädring, så att när man åker så gungar det ju fram. Det är en sån riktig gubbmoppe på det sättet. Jättetrevlig maskin. Gör sina 30-35 någonstans där. Köpte den på tisdagen, på torsdagen eller fredagen skulle vi åka ett mopedrally hos en kollega. Kom ungefär 3 mil och sen brann tändningen upp. Svänghjulet släppte alla magneter och allting. Så det har varit lite haveri där kan man säga. Men ja, så är det när man inte provkör. Men alla säger att Syndap ska vara det bästa. Och då tänkte jag att jag litar på dem. Så vi körde. Ja. Men han fick stå vid ett trä sen och man fick åka skämskärra. Men det gick bra där med. Men nu går han. Så fint så. Nästa ser inte så vidare original ut. Nej, den Husqvarna-ram som jag fick rätt på. Sen har jag en kollega som är väldigt Husqvarna-frälst, och vi har ju ett internt bråk att om man ska få fart på en Husqvarna måste man sätta på en sax. Så det gjorde jag. Och sen var jag tvungen att stöka till den lite till, så att den skulle vara lite äcklig. Så var tanken. Så jag har faktiskt aldrig tvättat den där och kommer aldrig att tvätta den. Så. Den ska vara risig. Och sen var jag tvungen att köpa ett nytt styre då, för att man ville ha apphäng och lite. Men det vart för blankt med nytt krom, så då tänkte jag att ta hampasnöre och lindar det där. För jag fick lite inspiration av han Kenneth där uppe i... Ja. Ja. Så han har varit lite i tankarna. Sen är det ju långt ifrån hans nivå på det. Så är det ju. Men han har fått varit med lite i bakhuvudet så. För han gör rätt häftiga byggen måste jag säga. En 4-växlad saxmotor som inte är öppnad faktiskt. Det är originalkoppling och hela den konkarongen. Sen sitter det en äkta Bing 17 mm och en sån Falkman-topp. Motivveden S4 cylinder sitter det på den. Sen har jag lite kortad krök och lite eget experimentera lite. Sen får man ju inte till allting med bromsstag och det där, så då får man ju ta fram kapen och
vinkla om lite och svetsa ihop det och lite sådär. Så att andra motorfästen då för att kunna få fast saxmotorn då på ramen egentligen. Nu sitter ett annat tändsystem på i och för sig med retarderande krets så att det ska bli lite mer snurr på grejerna. Drevningen är original, Husqvarna och lite annat fram. Den går inte så fort. Ja, allt är väl förhållande till, men den är väldigt stark i uppförsbackarna och det är ju där det är kul att åka om folk som står still. Växla kan man ju göra om man tycker det är kul, om man vill att det ska varva mer, men det behövs inte. Så att men den är trevlig att åka på så. Man slipper armsvett i alla fall när det är varmt ute, så det är ju skönt. Men det är lite vingligt där ju, för den är ju inte så där jättestark i styrkonstruktionen där, så att det är ju tillräckligt när man vill bromsa liksom så här att ja. De är väl inte jättestyva i ramen heller de här mopederna, så att men det är kul. Hade det inte varit så jävla taskigt väder ute så hade vi kunnat ut och köra lite fler. Ja, så är det ju. Den här är väl inte den. Han tål ju vatten kanske, men som min farmor sa, jag är gjord av choklad och choklad är ju inte bra i vatten, så jag lyssnar på henne. Den här har ju inte varit igång på ett tag, så vi får väl se om man startar, men det gör man. Jäklar. Ja, den låter, det gör han. Jag var ute och körde för ett tag sedan, jag skulle hem till min svåger, han gifte sig. Så det skulle vara lite party, så då tänkte jag tar moppen dit. Hällregn, åker i jeans och jeansväst och träskor. Och då upptäckte jag att den inte är så tät, för det kom in fukt eller vatten ifrån framhjulet in i hastighetsmätaren här, så det är faktiskt skit som har kommit in underifrån. Det är lite roligt faktiskt. Den här köpte jag faktiskt av en kollega, eller en för detta kollega till mig, som hade köpt den här av första ägaren. Och min kollega där då, han tyckte väl inte att det var så roligt kanske med just den här, så vi bytte och grejade lite. Men en Alabama, 70-talare någonstans, en ägare, alla nycklar har jag och den biten. Var helt original då när jag köpte den. Och då det blir lite tråkigt att åka på, sen behöver det inte vara jättetrimmat, men det är roligt om man kommer upp för backarna och inte sist på mopedrallyn. Så det varit en liten viktkompensering på den här, men väldigt, väldigt lätt och fint. Så att man kan åka 35-40 där i alla fall då. Och inte komma sist, det är viktigt. Men i övrigt helt original, han har gått 850 mil. Så den är fin och så. Sen är det väl klart att det finns saker att göra om man vill det. Man tycker att det är så här fint bruksskick för att vara en originalmoped. Och det är kul. Det är klart man måste ha en Dakota. Det hade jag när jag var 15. Sen sålde jag den. Det var lite synd. Men då hittade jag den här faktiskt här i Eksjö. I kartonger. Och sånt tycker jag är kul, när man får börja plocka ihop och se lite vad det är för bitar man fått och inte har fått och jaga rätt på grejer. Och då fick det bli den här. Det är väl absolut inte den finaste mopeden eller så, men helt okej. Skäms inte för sig på det sättet, utan den funkar. Det går bra. 60 mil har jag kört med sen jag renoverade utan några problem. 77 tror jag det. Så nej visst, det går ju att göra den här mycket finare och renovera och så ju, men ibland så är det skönt att ha en moped som man gråter inte blod om man skulle välta eller köra i kull eller något sånt där. Så att, och det är den här tycker jag då. Den skäms inte för sig och den fyller sin funktion. Så. Syndap, sportkombinett, tysk version. Så den här såldes aldrig ny i Sverige. Så den har ju dubbla stötdämpare bak och den har fläktkylning då. Någon sa till mig att dubbla dämparna bak är ju för att man fick skjutsa på den då nere i Tyskland. Sanning med modifikation, för bakersta stötdämparen är bara som en cykelpump. Så det är ingen motstånd i den, så jag vet inte. Men det sitter det original i alla fall och det fick det bli. Den här hittar jag
Ja, utanför Skara tror jag det var. Jag bytte till mig den här mot en gammal folkvagn jag hade. Tänkte att det kan ju vara kul att ha en syndapp. Så då fick det bli den här. Fick renovera motor och ja, allt det där krånglet då. Tuffare och går. Opel Johan har fått gjort en liten operation en gång i tiden och lite sådär, så att nej, men det... Ja, var det knacka på någonting? Ja, det var en liten buckla på tanken här ifrån någon gammal bottenkänning. Johan, han är ju duktig på det där så han fick redigera lite. Och den här är ju också i övrigt oskruvad eller omålad och bättrad och så är den ju inte heller, så det är ju bra. Motorn som sagt är genomgången. Annars är den ju tämligen original. Det är ju såna här underhållsdelar som allt annat då. Den här tjatar jag med till om min pappa. 96. En Honda Z50 76. Treväxlad, halvautomat. Lätt MC. Även fast en 50 kubikare. Han går ju 45-50 där någonstans. I somras då så tänkte jag att nej, nu får det vara nog. Nu har han stått till sig tillräckligt, så nu ska jag försöka besikta den där då. Så jag bytte lite grejer på den för att kunna besikta och sådär som man körde sönder när man var barn, håller på att säga. Så det ska väl bli moped eller ja, MC hade han också någon gång. Det är står på vänthögen kan man säga. De flesta funkar. Det är väl egentligen 2 som det är jobb med egentligen innan man åker ut på något långt rally. Men vi har en 62-64 någonstans. Första versionen av Alabama. Jag ska låta det vara osagt exakt vilken årsmodell det är. För nu var det ett tag sedan jag höll på med den. Som jag köpte i lådor. Uppe i Dalarna någonstans av en farbror. Som också hade tagit isär och hade hoppats på att han skulle sätta ihop den men inte orkade helt enkelt. Så den står på kö och ska göras i ordning kanske i vinter eller i vår. Vi får se lite vad tiden räcker till. Nästan komplett. Saknar några små knappar och rattar bara. Annars så tror jag har allting. Och den ska jag nog faktiskt försöka renovera så att den blir riktigt fin så. De växer inte på träd. De finns, det gör de. Men de är inte jättevanliga så. Vad har vi sen? Vi har en Saxoped 59, 60 någonstans där i årsskiftet. Också ganska original så. Jag hämtade Västervik var jag hämtade den. Ganska trevlig maskin så. Trevlig är väl definition. Det är inte så att man åker ett 5 mils rally kanske på en sån där. Man får lite ont i baken kanske. Men och fjädringen fram är väl ingen höjdare. För när man bromsar då så reser sig framhjulet så det känns nästan som man kör över framhjulet liksom så. Men det är en vanlig sak, men det är ju det är på de här raketarna och saxopeder och jetlinjen då som de kallades. Vad har vi sen? Vi har en raket 61-62 någonstans där. Turkos. Jag har inte sett jättemånga sådana till salu. Jag fick någon dum idé att jag skulle ha en raket i varje färg. Så jag har några färger kvar att avvara då, men turkos det är inte jätteofta man ser så då var det bara att slå till. Fördelen med den som jag ser det är att den är komplett, den har alla plåtar och så och de är rätt svåra att få rätt på. Så det är inte ett jättestort objekt i den bemärkelsen. Sen ska man ju kolla över motor och allt sånt där så att det blir funkis så att man kan lita på grejerna. Men den står väl också på tur. Det är delat styre på dem. Så styret slutar här. Så de sitter fast där och under. Sen kom de på att det där var inte så bra så då svetsade man ett plattjärn emellan här så att styret kunde vara. För kåpan på undersidan är gjuten aluminium. Så då sprack kåpan och då kunde du tappa styret. Det var en liten kul detalj. Så då gjorde man då på de lite nyare. Då ser man det på insidan här så är det en plåt emellan. Men den här har ju inte det. Sen har vi en till raket, fast en blå. Finns inte så mycket ord om den heller. Ungefär samma lika. Köpt i Hallsberg. Så. Det här är då en sporttank. De här finns ju även då som raketsport då. Och den stora skillnaden är egentligen tanken. Och det ser man här att den här har en stående tank då. Och sen hade raketsporten även kromade fälgbanor och fotväxel. Men fortfarande en handväxlad motor.
Så då hade Nymans där, eller Forshaga mekaniska verkstad, kommit på hur man bygger om fotbryggan egentligen med växelförare och lite vajrar och grejer. Väldigt komplext system, men det funkar. Så det är egentligen de stora skillnaderna mellan en raket och en raketsport. Det är de 3. Sen är det lite dekaler och grejer givetvis, men de stora grejerna. Sen har vi en Monarped. Har ni sett många, håller på så här. Inte så många ägare på egentligen, det är väl det som är kul. Sen att den är sargad och har stått ute i någon vedboda eller något sånt där. Men original i övrigt. Det är få av dem tycker jag, alla brukar ju vara renovera eller så. Men den där får vara. Sen har vi en till raket, en 64 med flintamotor. Det är väl inte jättevanligt så. Och den är ju ändå rätt okej bruksskick på. Den är väl renoverad någon gång av tidigare ägare. Men en sån där moped man litar på, det är bara att sparka igång och åka på. Det får man ju faktiskt säga om de här flintamotorerna. De är rätt driftsäkra, men det kanske tar emot att säga det i en saxskärl kanske. Men ja, så är det. När man åker moped och åker väldigt mycket och långt så är det ju gott att ha lite reservmotorer då. Nu är inte det här alla. Jag har några till ligger i hylla här som ska sättas ihop. Men det måste finnas att byta mellan kan man väl säga då. Så det är viktigt. Ifall om man skulle få haveri så måste man ju vara lite Formel 1 depåstopp så. Tänker jag. Vad är det här för någonting då? Den raketsport som jag håller på att renovera då. Köpte den av en farbror igen nere i Skåne. Som hade förhoppningen och förväntan att renovera. Sen vart han äldre och jag minns inte om han hade problem med händerna eller leder eller någonting. Så han hade lite svårt att få igång händerna. Och då ville han sälja den. Och det gjorde han med tåren i ögat. Så det märktes han var synbart berörd. Så nu tänkte jag skulle försöka få ihop den här ganska snabbt. Och sen ta lite kort och visa han farbrorn då. Vad jag har lyckats gjort för någonting. För hans mål som sagt var ju att renovera den här till bra skick. Så det är en ära att få den möjligheten och förverkligas någons dröm på att renovera det här. Det är faktiskt, det är kul. Jag vet inte vad det är om de här mopederna var väl inte så populära när Syndapparna och Suzuki K50 och de här kom igång. Då var ju de här mopederna väldigt gamla så det slängdes nog väldigt många så att det är svårt att få rätt på grejer och synnerligen grejer som är fina. Om man vill ha originaldelar då. Nytt finns det väl lite grann men inte jättemycket utan det är mest slitdelar så. Ganska säker på att jag har nästan allt nu. Det är avgassystem kvar och lite sånt där småplock men det får man väl köpa nytt. Det är ju tyvärr så. Men den här ska väl bli klar här inom en månad kanske. Får du ha moppen inomhus? Ja, det kostade i och för sig ett badrum. Så, men det var det värt. Så. Den här ser jag väl mer som en möbel kanske än en moped. Det är ingenting. Den är renoverad, aldrig startad, aldrig tankad i under min ägo då. Det här är väl den som jag lagt ner lite energi på för att den ska liksom bli så fin som det bara möjligt är. För de andra jag har det är lite mer åk och bus och lite sånt där. Men är man lite nörd eller vad man nu ska säga så vill man ju ha något inne med. Och då får det inte vara något som luktar olja och bensin. Så då fick det bli den här. Och det här är också då en Crescent raket. Eller raketarsle som många kallar den. Väldigt renoverad. Med originalbitar i 90% skulle jag säga. Och det är marknader och det är mycket Tradera-fynd. Att man får köpa en komplett moped för att få en bit och sådär. Så det är väl ungefär 7 mopeder i den här, 8 kanske. Ja. Men den var i bra skick från första början då? Nej, den låg i banankartonger där med. Så. Och också en herre nere i Skåne som hade ledsnat. Så fick det bli. Och sen har det väl tagit, ja vad har det nog tagit? Det har tagit 5 år tror jag och hittat alla bitar
för att få den i det här skicket då, som den är. Hörru, vilken rolig samling. Ja, den är spännande. Så. Ja, jag hade inte vågat dra hem så här många mopeder kan jag säga. Nej, det finns de som har synpunkter på det. Hemma kanske. Så. Men det får fjäska lite ibland så blir det bra. Ja. Ja, hörru du, jag tror att vi kommer att synas igen. Om inte annat så kör vi mopperally ihop. Absolut. Ja, eller så kanske det finns andra grejer att titta på. Det kan vara så. Vi får se. Vi får se på återseende då. Tack och bock. Hej på dig. Hej.